Esta, and lit it in book so vi kan vi får använda miniräknare. Så jag är säker att ni har sådana här vetenskapliga miniräknare som du köpte eller du har den i skolan, du får från skolan. Det här är ju min dators vetenskapliga miniräknare. Det funkar som exakt samma som ni har. Vi börjar, vi tittar på A. Jag ska inte skriva något svar, jag ska bara göra det och visa hur man gör. Ser du att du har två termer där? Så det är lika bra att sätta in den i parentes. Så det, de hör ihop. Så. Och sen då dividerar vi det med 31. Så fick jag 5. Så i A, svaret är 5. Ska vi titta på B? Då har jag, det finns inte två termer, men det är multiplikation ändå där. Så det, för den säkraste sidan så sätter jag också parentesen. Så 6, 2, 79, det blir samma med 6. Och sen vi dividerar det med 23 multiplicerat med 39. Så fick vi 42. Så i B är det 42. Okay. Och den här, vi följer exakt hur den här är skrivits. Tittar. I C. Är det 3 multiplicerat med och sen vi har parentes 12. Där med 19. Så, parentes igen. För att stänga av den. Addera med, vi har 8. Och den här kan vi använda. Upphöjt till 3. Och sen subtraherar med 9 multiplicerar med 3. Lika med. Så fick vi 578. Så om ni har sånt här miniräknare, vetenskaplig miniräknare eller grafräknare heter det också ibland. Så det är lika bra att använda de funktionerna som finns, till exempel parenteserna upphöjt till när det är tillåtet att använda miniräknare då. Okej, vi ses till nästa uppgiften. Hej då!